Idag har vi premiär för Unga Tvåans nya datormagasin, Bit för bit, eller BFB som vi brukar kalla det för. BFB ska röra sig kring den här manicken. Datorn, vår tids mest kraftfulla verktyg. Forskare använder den, industrin använder den och samhället som det ser ut idag skulle inte klara sig långt utan datorn. Kring datorn finns det en massa experter som kan allt, vet mycket och som skenar utvecklingen i en hisnande fart. Och efter experterna, långt efter, kommer vi som försöker följa så gott vi kan i utvecklingen. Men det är inte hela sanningen. Experter i all ära, unga människor som är uppväxta med den moderna hemdatorn, de är de mest nyfikna och geniala utnyttjarna av den moderna datatekniken. Det vet vi till exempel från de senaste nyhetsrapporteringarna från stora databaser världen över som darrar vid ord som hackers, crackers och datavirus som bryter sig in. BFB är bara glada för sådana klåfingriga datafantaster. Hur ska man annars få reda på hur saker och ting fungerar om man inte plockar isär dem? Bit för bit. Programledaren i Bit för bit heter Orkon. Och han är en datoriserad kille som för det mesta är snäll och uppför sig väl och så. Men ibland så drabbas han av datavirus och då vet man inte vad han kan ta sig till. Men vi ska nog kunna samarbeta, Orkon och jag, för att hålla samman det här, alla trådarna i det här programmet. Och det kan behövas. För att Bit för bit innehåller en alldeles ny, spännande, revolutionerande nyhet. För första gången i Sveriges televisionshistoria så ska du hemma i myssoffan kunna påverka innehållet i tv-rutan. Både bild och ljudmässigt. Det handlar förstås om dataspel. I vårt dataspel så är du konstflygaren som ska plocka så många poäng som möjligt genom att flyga en snitslad bana. Och du får inte krocka med andra plan innan du kommer i mål. Om du krockar så är du förlorad. Men om du klarar dig så har du chans att bli dagens champion och gå vidare till nästa veckas tävlingar. Ja, nu undrar du förstås, hur ska du kunna spela dataspel med oss? Det är mycket enkelt. Det enda du behöver är en sån här vanlig knapptelefon som de flesta människor har hemma. Och här har jag en bild som visar hur sifferknapparna ser ut på telefonen. Och du kan tänka dig att det är ungefär en flygspak. Med ettan, fyran och sjuan så kan du svänga flygplanet åt vänster genom att trycka på de knapparna. Alltså. Med trean, sexan och nian kan du svänga flygplanet åt höger. Med sjuan, åttan och nian så kan du lyfta planet. Det är alltså som en flygspak. Och med ettan, tvåan och trean så sänker du planet. Och sen den viktigaste knappen, det är nummer fem. För att det är den du startar med antingen genom att trycka en eller två gånger. Ja, du får fundera på det här ett tag, för om 15 minuter ungefär så drar vi igång med dataspelet. Ja, du ska alltså ringa då till våran telefon på 0470 255 52. Och du kan alltså bli bit för bits mästare i dataspelet. Och det gäller de som har slutsiffra 4 och 8 idag, alltså slutsiffra 4 och 8. Ring alltså 0470 255 52 och var med i Bit för bits dataspel. Men nu, över till landet bortom framtiden. Till filmen om datorns värld. Till demofantasier och hisnande dataspel. Till Orkons värld. Thank you.
Håll käften, Orkan. Pappa, mamma, mor, far, far, mor, mor, hej, hej. I dagens bildliv får ni bland annat se ett reportage från ett av de tre museum för datateknik som existerar i världen. Och ett av dem, hör och häpna, ligger i Göteborg. Och så naturligtvis, vem är bäst i Europa på demos? Datorfrikens egen informationskanal. Vem är Sveriges snabbaste och bästa dataspelare? Sen urminnes tider har matematiken varit den vetenskap som kanske betytt mest för människan under hennes historiska vandring fram till dagens högteknologiska samhälle. Datorn, hennes mest kraftfulla verktyg idag, är inget resultat av en enskild forskares snilleblixt. Vi ska ta oss en titt på var och när och hur de första upptäckterna kom som la grunden till dagens superdatorer. Redan i Babylonien för mer än 3000 år sedan uppfann man mekaniska hjälpmedel för att lättare kunna räkna. Från stenar som lades på ett räknebräde till en kulram som fortfarande är i bruk i stora delar av världen. Otaliga andra matematiska maskiner såg dagens ljus, alla mer eller mindre lyckade. Men det var kanske allra först, omkring 1693, som människorna tog det verkligt stora steget mot dagens moderna datorteknik. Då en tysk matematiker vid namn von Leibniz upptäckte principen om det binära talsystemet att räkna enbart med hjälp av ettor och nollor. En annan avgörande upptäckt kom när Joseph Jacquard i början på 1800-talet konstruerade en automatisk vävstol som arbetade via stansade hålkort. Principen med hålkorten togs över 1890 av amerikanen Herman Hollerith som till den stora folkräkningen i USA det året uppfann en hålkortsmaskin. Den här hålkortsdansen var en så kallad adressmaskin och användes 1947 för att registrera hela det svenska folket åt länsstyrelsernas folkbokföring. Men den manuella plockningen av hålkorten blev besvärlig i längden. Nyare hålkortsmaskiner som kunde sortera elektriskt och i önskad ordning fick en allt starkare ställning under 40- och 50-talet. I dessa hålkortsmaskiner med hålkort av styvt papper
kunde korten matas in. Via släpkontakter som kände av hålen i korten slöts en elektrisk ström genom kollektorn i botten av avkännaren. Varje kort hade sin egen information och det stod snart klart att vad man nu behövde för att hantera denna stigande mängd av information var en räknemaskin som kunde räkna och skriva ut resultaten. De första maskinerna hade elektromagnetiska reläer. I början av 50-talet ersattes reläerna med elektronrör. Redan 1948 gav Statens matematikmaskinnämnd forskarna i uppdrag att bygga Sveriges matematikmaskin. En maskin som man då ansåg skulle räcka inom överskådlig tid. Efter diverse försök med telefonreläer gick man så över till elektronrör. Och i facit EDB, som de här bilderna visar, fanns över 2400 elektronrör. De som var med på den tiden kan berätta att man som regel fick stanna maskinen var kvart för byte av ett trasigt elektronrör. Men det var med hjälp av denna höggradigt värmealstrande maskin som Tingstadstunneln under Göta älv beräknades. Minnet var en halv meter bred trumma som drevs av en kraftig elmotor. Data lästes in och ut ur maskinen med hjälp av en stansad pappersremsa. En maskin av alldeles nytt slag hade visat upp sig, en dator. Elektronröret som slukade mycket energi hade börjat ersättas av en ny uppfinning, transistorn, som var driftsäker, energisnål och framför allt mycket, mycket mindre. Även andra elektroniska komponenter krympte i storlek och kunde monteras på kretskort. Man började också konstruera nya slag av minnen till datamaskinerna, så kallade kärnminnen, som bestod av små ringar av metallen ferrit, upphängda i ett nät av ledningar. Varje kärna var avsedd för en viss spänning. Ett sådant kärnminne kunde bestå av tusentals små ferritkärnor lagrade på varandra. Men det blev ändå en klump på flera kilo. Med de här nya komponenterna kunde man börja bygga mindre och mycket snabbare datorer. Saab D21 är byggd 1964 och har fått elektronrören utbytta mot transistorer. Maskinerna blev driftsäkrare, tog mindre plats och fordrade mindre service och kylning. Nu hade även tejpstationer tillkommit. Det vill säga man kunde lagra och söka begrepp genom att låta tejpen spola fram och tillbaka. Den äldsta maskinen hade en tum bred tejp. Sedermera övergick man till ett mindre format. Man fick också tillgång till snabbskrivare. Visserligen stora och otympliga, men ändå. 1972 kunde den här snabbskrivaren leverera över 1000 rader i minuten. Man länkade samman många tejpstationer för lagring av stora informationsmängder. Och det är väl så här vi föreställer oss en datacentral idag. 1968 kunde en kontorsdator se ut så här. En Philips 350, mycket driftsäker och enligt rykte fortfarande igång. Men nu började hända någonting. Det stora elektromagnetiska minnet på facit EDB verkade ha kommit ur ett annat århundrade när man jämför med ett minne 20 år senare. De tunga kärnminnena försvann och ersattes av små integrerade kretsar. Trumminne fick ersätta tejpstationer. Disketter, plastskivor av olika storlekar gjorde lagringshanteringen mycket lättare. Och hårddiskar i aluminium med mycket stor kapacitet blev fasta lagringspunkter i datorerna. De elektroniska komponenterna blev allt mindre och mindre. I mitten av 70-talet kunde det se ut så här på kontoret. Människan hade blivit en del i ett kraftfullt verktyg. Vad händer då nu när 80-talet går mot sitt slut? Människorna bakom facit EDB, Sveriges första riktiga dator, skulle häpna. Och ord som superdatorer har fått en mytisk och skrämmande klang. Är det så? Thank you.
Man har aldrig greppat vart vi är på väg. Vart datorsamhället är på väg. Vi vet fortfarande inte hur det kommer att utvecklas. Vi befinner oss i samma situation som Gutenberg gjorde för 400 år sedan. Denna väst i Europa på demos. Datorfrikens egen informationskanal för nya bilder, musik, sladder, påhopp, beröm och fantasiskapelse. Den subkulturella kanalen. Vinnaren i dagens demotävling får reda på i Bit för bit nästa måndag, där även nya talanger visar upp sig. Vi har vår första deltagare i dataspeltävlingen. Vad heter du? Mikael Eskilsson. Välkommen. Var bor du någonstans? I Arlöv, ligger strax utanför Malmö. Är du beredd? Jajamensan. Ja, du ser skyltarna. Ja. Ja, då får du köra igång nu då. Okej. Okay. Lycka till. Tack. Ska vi se, nu lyfter hans plan. Ser bra ut. Han ska alltså hålla sig inom den snittlade banan och akta sig för alla flygplan som kommer runt omkring. Aj, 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 det var nära där. Det går bra. Då håller du, och där är nära. Det går bra, Mikael. Du håller inom banan. Du är suverän på det här. Wow, den klarar han också. Där kommer... Ah, den här, den här. Hur långt har du kvar till mål? Där fick du lite problem med det gröna flygplanet. Det går riktigt bra. Wow!
Det är inte långt kvar till mål nu. Det är bara att hålla. Ska du klara det ända in i det sista? Den här killen måste ha spelat det här spelet massa gånger. Han är jätteproffsig och kom i mål. Event complete. Du klarade det här jättebra, Mikael. Ja. Yeah. Okej. Okay. Det här är alltså tävlingen där du ska föra ditt flygplan igenom snitslad bana och akta dig för flygplanen som kommer över. Och nu har vi en ny spelare. Vad heter du för någonting? Maria Sirena. Välkommen hit. Var bor du någonstans? I Karlsborg. Jaha, Karlsborg. Det är kul med en tjej. Är du beredd? Ja, jag tror det. Ja, du ser tv-bilden klart och tydligt? Ja. Ja, okej, då får du köra igång när skyltarna visar go. Ja. Då trycker du på femman nu. Ja, det är bra. Lyfter fint, Maria. Åker stadigt fram här på planen. Där kommer en! Aj, aj, aj! Hon kommer ut banan, men håller sig kvar i alla fall. Du måste lite mer till vänster för att komma in i banan igen. Ja, det är bra. Det är fint, Maria. Är det svårt? Ja, in på banan igen. Och lite mer till höger för att nog svänga, men du kommer snart in på banan. Ja, där har vi dig. Se upp för planet. Nu har du... Ajda. Där var det slut på ditt spel. Okej, tack Maria. Ja, hej. Hej då. Ska se om vi har någon ny snart. Det är alltså spelet där du ska föra ditt flygplan genom en snitslad bana. Dataspelet där du kan ringa in med din egen knapptelefon och spela mot dataspelet. Ska se om vi har någon mer på tråden. Annars kan vi förklara hur det går till för de som inte har varit med från början. Nej, det gör vi inte. Det är strax slut på tävlingen. Tiden går snart ut. Det gäller att ringa så mycket som möjligt. Har vi någon med oss på tråden? Inte någon med oss på tråden? Ja, då avbryter vi tävlingen. Okej. Okay. Experimentet med första datatävlingen har gått så där, måste jag säga. Det var ett riktigt experiment. I varje avsnitt av Bit för bit så ska vi visa exempel på filmer som är helt och hållet gjorda av en dator. Bland annat för att visa vad som är möjligt att göra med en dator just nu. Men också för att visa att en dator gör en film på ett helt annat sätt än vad vi är vana att datorer, eller vanliga filmer, tecknad film till exempel, eller vanlig film, hur de går till. Föreställ dig en regnig och blåsig höstkväll i en liten småstad i nordöstra hörnet av USA. Järnhallen har just stängt sin affär för kvällen. Längst inne i ett mörkt hörn står en liten enhjulig cykel med sina egna drömmar. Fascinerande, en film helt gjord utav en dator. Sånt kanske vi kommer få se mycket av i framtiden. Vem vet, det verkar så i alla fall. Ja, vår första dataspel per telefon har i alla fall genomförts. Och vi fick både en tjej och en kille med. Jag tycker det är kul att det kommer med tjejer med också. För det är oftast killar som spelar data. Vi ska fortsätta med dataspelen nästa vecka. Och nu när du vet ungefär hur det funkar så kanske du ringer då. Orkom. Han påstår faktiskt att han har sångröst. Och det ska han bevisa. Hör du Orkom? Hörde du att det är nu din chans att bevisa vad du kan? Bit för bit. Kom tillbaka nästa vecka klockan 17.30.
Ja, visst det är spännande och kul med datorer, men ibland så känner man att man vill fly iväg från teknikens och mekanikens värld och ja, till och med logik och kunskap. Överhuvudtaget. Fråga bara magister Flykt och hans klass. Fly bort tillsammans med magister Flykt och hans klass nästa måndag igen. Imorgon tisdag så blir det tecknad japansk film här i Unga Tvåan. Det handlar om en liten hundvalp som blir ledarhund åt handikappade. Och sen börjar videografen. Det är Unga Tvåans magasin med tittarnas egna videofilmer. Det får du absolut inte missa. Och du har väl inte missat att Unga Tvåan börjar klockan 17.30 nu för tiden? Ciao! Om vi skulle ta och lämna den där sköna soffhörnan bara för en liten stund. Eftersom du ser på tv så har du naturligtvis åsikter om programmen. Men håll inte tyst med vad du tycker utan hör av dig. Det är inte synpunkter på organisation, ekonomi och sånt som vi behöver. Nej, det är konstruktiv kritik på tv-program. Och ett program i taget. Tycker om tv-automaterna, vänta på dig. Kväll och välmött till en ny tv-vecka med Sverigekanalen och till en trevlig måndagskväll. Sverigekanalen som genast ska fösa över alla småttingar till kanal 1, för där är det nämligen dags för Björn.